jag håller med. Många är vi nog som skulle tycka att det är jobbigt att få besök där hemma om det är ostädat. Då ska ni veta att några dammtussar i hörnen är ingenting när det kommer till de som är med i Hoarders-programmen som just nu rullar på tv. Det är någonting av det som vi ska snacka om ikväll här i TV-krönikan. Välkomna hit, Paul Hauke heter jag. Och min panel den här veckan är Sofia Wistam på Kanal 5. Numera, du har varit på 3:an och 4:an tidigare. Ja, jag har varit överallt. Ja, alla kommersiella kanaler i alla fall. Och du gör Sofias änglar just nu. Sen är det Ida Kjellin, vår tv-makare, som också har varit på alla kanaler, men ja, bakom kulisserna. Vilka slampor vi är. TV-slampor. Jag har nog inte varit i 3:an, men jag har nog varit på 1:an, 2:an, 3:an, 4:an. Julia Skott, som också är journalist. Jag har faktiskt också gjort tv. Ja, tv-makare du också och bloggare. Ja, det är ni allihopa. Eller du kanske inte, du bloggar inte. Nej, just nu är jag inne på Twitter. Mm. Jag har liksom lämnat de långa, långa harangerna. Och gör du det för att det är kul eller är det för att det är någon form av marknadsföring, positionering av dig själv? Jag vet inte varför egentligen jag börjar. Och nu känner jag att nu har jag en massa tusen som var i min fantasi sitter och väntar på att jag ska skriva roliga grejer. Jag kommer börja följa er nu. Om är inte du är superrolig så bara, jag unfollow. Jag är faktiskt 179 av de mest inflytelserika twittrare i Sverige enligt medier. 179. Jag är lite viktigare än Aftonbladets ledarsida. Då kan jag tipsa er att följa Jonas Gardell och Mark Levengood. För de lägger ner timmar på sina tweets. De är superroliga också. De är superroliga. Ja, men jag vet. Det är för att de lägger ner timmar. Ja, men när de är så roliga har Kalle Norlén som sitter och skriver deras tweets åt dem. Eller så är det helt besatta. Det är ju så bra. Tyvärr. Hörrni, vi ska inte prata så mycket Twitter den här veckan i TV-krönikan, men det kommer istället att handla om de här sakerna. Hjälpprogram är en stor trend just nu och Sofias änglar är ett av programmen. På allmän begäran från tjejerna så snackar vi om klassiska Buffy och vampyrerna. Och så tittar vi på det enligt mig första och enda programmet där man lyckats göra TV av YouTube-klipp. Och som vi redan har nämnt så är ju Sofia Wistam med oss den här veckan. Mm. En av kommersiell TVs största profiler, eller TV överlag. Men du har varit med sedan kommersiell TVs barndom. Ja, jag började, jag vet inte, gud det var 20 år sedan nu. Det är ju nästan skrämmande. Och jag gjorde faktiskt ett liknande program som det här. Det var jätteroligt, vilket roligt jobb du har nu. TV om TV. Exakt. Det är ju faktiskt, man behöver ju, det är ju någonting som många är jätteintresserade av. De här tjejerna är ju superintresserade, men alltså som man gärna vill prata om och nörda om. Och vad jag har förstått så började din tv-bana med att du var researcher på Nyhetsmorgon. Då sitter man alltså bakom kulisserna och syr ihop programmet. Jag har gjort så mycket innan det, så tror jag att jag gjorde just det här tablå som det hette. Sen så gjorde jag Knässet, var ju sån här fast. Men där var det ju publik, där var det ju liksom ett publikt ansikte. Men just det, som researcher började... Jag var med när då Nyhetsmorgon, eller Godmorgon som det hette då, drog igång. Det hette först Godmorgon. Det var ju första gången som morgon-tv var i Sverige. Och det var jättespännande och roligt. Och jag var ju fotograf innan som hade fått barn och tänkte att nu ska jag göra något annat med mitt liv. Jag jobbar kanske på tv. Så gick jag och sökte jobb, fick jobb. Och då hade de som idé, tror jag, att jag skulle hand om kockens kläder. Det var min. Men sen så satt vi där ett gäng som skulle göra det här morgonprogrammet med nyheter och barnprogram och allt vad det är. Och sen så var det så här, hade någon en idé så där, skulle man inte kunna, bra, gör det. Så att det blev ju direkt, det var ju tv-skola som sändes. Ja, för du gjorde ju barnprogram efter något år så började jag med Nyhetsmorgon, eller Godmorgon. Först producerade jag med Ulrika Nilsson, ni vet, nyhetsuppläsaren, som då var väderflicka, som fick göra barnprogram. Och det kanske inget. Men hon producerade inslag? Nej, hon var då presentator. Hon var vädertjej då på den tiden. Vilken grej. Vi har faktiskt varit nere och rotat lite grann i TV4s arkiv och så här såg det ut. För här inne i fängelsehålan sitter nämligen en massa bovar. Och bland dessa bovar sitter även Robin, en alldeles ny artist som ni kanske inte känner igen riktigt, men hon har spelat väldigt mycket på radio. Hon är bara 16 år. Men hur hamnar du här? Jag sprang mot enkelriktat.
Va? Sprang mot enkelriktad? Är det verkligen olagligt? Ja, tydligen. Det är ju hemskt. Mm. Du sjunger och har gett ut en singel som heter You Get That Something och är bara 16 år. Det är tidigt. Det är tidigt, men det är bra. Man ska göra det man känner för. Ja, vad kul. Du ska sjunga för oss och vi ska prata mer med dig. Men först tycker jag vi kollar på lite tecknad film. Med världens bästa tjej du kan lita på Sofie Brock. Är ni beredda? Vi börjar med Sonja. Varsågod, klara, färdiga, kör! Kom igen nu. Också live. Vad var det här vi såg? Oh, gud, det här är väldigt roligt. Ett, så kan jag berätta att det var i exakt den här studion. Det spelades in, vilket är lite konstigt. Samma studio som vi är. Ja. Historiens vinslag. Ja. Och har jag inte gjort något annat i 20 år? Och det här var faktiskt första tv-framträdandet av Robin. Och jag hade ju lite som vision att barn gillar modern musik, att de inte bara behövde höra barnvisor. Liksom. Så jag hade ju alla artisterna som fanns. Och det finns ju inte så många ställen där artister kunde visa upp sig. Så jag har haft, du vet, alla artister. Jag har haft Kent spelandes i Delicato-fabriken. Jag har haft, och de ställde upp på det? Alla, du vet. Jätteroligt. Och barnen var fantastiska. För de som är intresserade av tv, att göra tv, så kan jag säga barnprogram är så roligt att göra, för barn är så nyfikna på allt. Så och ingenting är fult att vara nyfiken. Hur fungerar en dammsugare? Eller hur fungerar en foto eller en kamera eller fotoapparat? Så bara, men det tar vi reda på. Och det är inte fult. Och visst var det då på den tiden, tidigt 90-tal, måste det finnas många områden inom barn-tv som var helt ogjorda i Sverige. Ja. Det fanns egentligen bara SVT och de var ganska inne i en som viss genre. Du noterade, så hade jag ju väldigt urringat. Så jag väldigt urringat. Och väldigt kort. Så att var det diskussioner om det någonstans? Det var mycket diskussioner. Och det var barn och militärer som tittade på det här. Så att fängelsekunder, kanske? Ja, eller pappor, eller jag vet inte. Men så fick jag något... jag fick en förfrågan. Jag gjorde en intervju för Värnpliktsnytt. Och det blev ett himla rabalder då när jag sa att... För vad ska vi göra som längtar hem till våra tjejer eller något sånt där? Jag bara, jag vet inte, ni får väl titta på porrfilmer eller något, sa jag. Och du vet, det blev ett ramaskri. Och då ställde de i tidningarna mig mot Björne. Där är Sofia som är pro-porrfilm. Och här har vi Björne. Ja, det är skandal. Står Björn i full björndräkt. Blev han intervjuad också? Ja. Jag frågar, för att, alltså, man tänker på just de här tidigt 90-tal. Man tänker Knässet. Alltså, så det, för att jag som är mycket yngre känner att Sofia kommer slå mig. Nej, men jag kan lite så här känna nu att det verkar ha varit en slags guldålder, typ så att de var så här är en studio, gör något liksom. Och lite samma sak så här, tidigt TV4, var det så eller bara som jag drömmer lite? Nej, men alltså det som jag, om jag tänker tillbaks och tänker så här, vad många, det fanns ju helt plötsligt många kanaler och ett stor efterfrågan på programledare, så det var väl bra, men samtidigt så var det väldigt få som höll måttet, för att kanske i första hand så tänkte man, det ska vara någon snygg, och så tar vi en snygg, men det kanske ska vara någon som går genom rutan också. Det är ju oftast inte de snygga som blir programledare, utan det är de som är lite som vi. Tack för att vi går igenom rutan i alla fall. Jag tänker till exempel på ZTV. De fick göra programmet Sanning eller konsekvens. Det var ett gäng människor i ett rum som körde Sanning och konsekvens. Och det var det enda programmet gick upp. Och jag älskade det. Mm. Och jag tänker så att liksom hela den här grejen bara, vi har en idé, vi vill göra ett program och det är Sanning och konsekvens. Och så får man göra det. Det verkar liksom som känns som att vi skulle nog kunna göra ett helt program och bara prata om gamla ZTV-produktioner. Ja, någon gång i framtiden får vi göra det. Nu ska vi titta på ett litet smakprov från ditt senaste program som heter Sofias änglar. Det här är ett hjälpprogram. Det är Johnny och Mattias som vi har sett många år på Kanal 5. Och det är känslor som det är så nära. Mycket tårar. Vi tittar. De är tillbaka. Det är nog det värsta i mitt liv. En mötande bil. Frontalkrockar med Johan i 90 km i timmen. Motivationen, allting är borta. Här kommer vi. För att erbjuda hjälp. Tummen upp eller tummen ner. Säsongstart för Sofias änglar 23 januari i Kanal 5.
Det här är ju en massa människor som har drabbats av livets mörka sidor. Förklara det här lite kort. Jag kan ju säga, bara jag ser de här klippen, och jag har ju varit så nära de här människorna, så börjar jag nästan gråta. För det är så fina människor, det är såna kämpande människor. Och död och sorg och olycka kommer ju tyvärr drabba oss alla förr eller senare. Fast man har en tendens att bara blockera det. Och jag uppfattar det nästan som i Sverige så är man nästan rädd för att tala om döden. Om du säger att din mamma har dött så är det så här, jaha, men bilen går bra. Du vet att man vet inte, ska jag prata om din mamma eller ska du inte, vet. Och det jag har känt, i alla fall med de här människorna, är ju att många har ett behov av att fortfarande prata om någon som har gått bort, du vet. Alltså, så att den inte bara erasas, har aldrig funnits liksom. Men pappa, då vill man ju att barnen fortfarande ska kunna prata om sin pappa, fast inte pappa finns. Men du måste bli väldigt personligt engagerad också i de här fallen. För det är inte bara så att man kan gå och ställa sig framför kameran och prata med de här. För de säger ju också saker som måste bita. Man kan ju tänka, det här är ju som man kan säga extreme home makeover fast light. För det är i Sverige och det finns inte lika mycket pengar och budget och såklart. Men jag känner ju, eller vår tanke är ju på något vis att ge folk som man unnar. Det är inte en kändis som får ett nytt vardagsrum igen, som ändå har råd att köpa sitt nya vardagsrum. Utan det här är människor som man ofta blir är drabbad av sorg, och då blir man lite förlamad såklart med all förståelse. Är man sjuk i cancer och vet att man inte har så lång tid kvar, inte fan orkar man renovera något rum, utan då är man ju med sina barn och så vidare. Så att, vi försöker då ta bort ångesten från axlarna från de som är paralyserade, och kanske förhoppningsvis i den bästa av världen får de lite luft under vingarna och kan. Men när ni då kommer och hjälper och renoverar och restaurerar och sätter in en platt tv, alltså kan det inte kännas ibland att det skär sig för er del? Ja, men precis som jag säger, vi liksom vill ju bara ge dem en ny start. Det säger vi med en gång. Vi kan ju inte tyvärr göra så att någon överlever eller ta bort en sorg, men däremot så kan vi göra att de kan släppa det ångesten som man har. Du vet, en fantastisk kvinna här som har tre små barn, hon kommer gå bort i cancer inom snar framtid. Och de här tre killarna delar rum. Och det är klart att hon ältar. Det var, hur ska de klara sig efter jag går bort? Liksom. Vi kommer dit, vi löser det. Jag hjälpte henne också att planera sin begravning, för hon har liksom skjutit ifrån sig. Så att vi planerade hur hon ville ha. Och det är såklart, man gråter ju oändligt mycket när man spelar in det här. Samtidigt som man skäms inte för man gråter. Det är befriande att gråta. Och man får ju vänner för livet liksom. Och det här är också ett program som tar väldigt lång tid att spela in. Jag pratade med dig för något år sedan på Kanal 5:s julmiddag. Ja. Då gjorde du radio på morgonen uppe i ottan, och sen vid lunchtid så åkte du och spela in Sofias änglar. Jag ser runt, nu när de här avsnitten är. Jag känner mig, inte för att man måste vara snygg på något sätt, men jag känner mig inte så snyggast där. Jag är rätt sliten. Men för var är urringningen? Ja, du saknar den. Men då är ni ledsna eller? Men var? Ska jag trösta eller? Jag känner att jag inte riktigt vet vad jag tänkte säga. Men hur väljer man då? För att jag tänker så att å ena sidan så finns det ju människor som är väldigt konkret behjälpta av alltså ett mer anpassat hem. Och å andra sidan just det här mer, alltså mycket mindre påtagliga, bara så här att må allmänt bättre för att det äntligen har blivit mål. Alltså liksom hur väljer man vem man hjälper? Det skrämmande är att vi har fått in massor av ansökningar till det här programmet, alltså tusentals. Och det är ju hemskt att det ska finnas ett sånt behov. Och jag vet till exempel, min man kan knappt titta på det. Han tycker att det är för tungt. Det är så mycket sorg. Han till exempel har svårt att ta in sorg. Han vet inte hur han ska liksom hantera det. Jag vet inte om det är manligt mer än kvinnligt. Men så jag tror att vi för sådana som honom har balanserat det, så det är inte alltid de allra jobbigaste fallen. Program som väcker mycket känslor, och det är en ny säsong planerad. Ja. På Kanal 5, Sofias man kan gå in och ansöka, tror jag, på hemsidan om man känner att man är en sån som verkligen skulle behöva. Det är väldigt svårt för oss att byta ämne nu. Ja. Och nu! Då gör jag en sån här. Nu är det dags för någonting helt annat. Fast ändå snarlikt, eller vad säger Julia? Det här är också människor som har problem i din sappning den här veckan. Ja, så det är väl någon slags fin liten övergång. Nej, men jag tänkte att vi skulle prata lite om Maniska samlare, heter det programmet som vi tar upp nu. Men det är en i en stor rad då. Det finns extrema samlare, heter de. Jag tycker det är lite roligt att de på svenska har fått namn
som har ju så här samlare. Därför att det roliga är att de här programmen, det här är hoarding, som är en term som det inte finns någon översättning för hittills på svenska, som jag har hört. Kan man inte säga och, hoardare? Nej, jag tror inte riktigt det. Herde? Nej. Herde? Nej, men poängen är att väldigt ofta säger de här människorna så här, I'm not a hoarder, I'm a collector. Och menar sig att det här faktum att jag har liksom bajsiga blöjor runt hela mitt badrum, det hör inte hit. Nej, men det handlar om, det är ju människor som på grund av någon form av trauma eller antingen då en extremt fattig barndom eller någon har gått bort. Jag tror att i det här fallet så talar klippet för sig. Så här ser det ut. I open the door and oh my gosh, what am I gonna, okay, should I go upstairs? Should I stay down here? Or could I go through the house without slipping or tripping or stepping on something. Wow, the table's clean. Are you telling on me because I cleaned the table? Yeah, the table's clean, Mom. It's always a treacherous climb up the stairs for 10-year-old Alexia. And when she makes it to her bedroom, the situation goes from bad worse. I'm very concerned for my youngest niece. Something needs to be done. Nu måste jag säga att just det här fallet är ett light-fall, tycker jag, med ja, precis. För det har städat bordet. Ja. Nej, men det där man kunde sitta och sitta, men det finns ännu värre. Här är poängen alltså att här, ja, men poängen är att här är det då stökigt. Det är inte skitigt som det också är i många fall. Det kan vara så att alltså, när saker går sönder hemma, elen går sönder, vattnet går sönder, så kan de inte ta in någon som kan fixa. Ofta just det, får inte komma hem någon till, de barn kan inte ta hem. Och de här programmen är inte bara så här, nu ska vi visa upp hur skitigt det här ho, utan de får också hjälp. De får, i de flesta av de här programmen får de hjälp av en organiserare, alltså en professionell organiserare och en terapeut som ska hjälpa dem då med att hitta orsakerna. För att har man då, om man är en hoarder, alltså det är ett mentalt tillstånd, ett mentalt sjukdom, så kan man inte bara slänga en sak. Man har liksom en känslomässig bindning till varje grej. Så det är inte att man samlar, liksom, jag samlar på smurfar? Nej, utan det är just så att du kan inte slänga saker därför att du har en känsla av att jag kommer behöva den någon gång. Den är viktig. Alltså det är som att man plockar hem soptippen. Lite som jag tror att jag skulle kunna bli en hårdare. Ja. Och det här jag känner verkligen att jag kunde få användning för många saker. Alltså det som händer är också, ibland kan det vara ganska, alltså det kan ganska lätt gå överstyr. Om man tänker, när man själv har varit sjuk eller väldigt stressad, så att tvätten får ligga kvar ett tag, rent tvätt. Eller att man orkar inte ta tag i disken. Om man liksom tänker sig att man tar det och bara expanderar väldigt mycket istället för att du var sjuk. Jag tycker man blir lika chockerad varenda gång man ser att det är folk som verkligen lever så här. Speciellt när det är barn inblandade också som bor i det. Det är det som är också i hoarders, och det är en hel trend. I hoarders, som då är extrema samlare, om jag kommer ihåg rätt. Så är alltså poängen att väldigt, där har de mycket kortare tid på sig att lösa det här. Det handlar många gånger om att de har fått någon slags ultimatum. Antingen att kommunen har sagt, om du inte städar upp så måste vi slänga ut dig och riva hemmet. Eller just det här att du kommer bli anmäld till barnavårdsnämnden eller motsvarighet då, för det här håller inte. Alltså det är farligt. Det kan ligga liksom urin och djurbajs och liksom verkligen är skitigt och det är farligt och sådär. Så vill man se på det här? Vad säger du? Jag känner spontant inget behov av att se det här. Jag kan berätta, det som är väldigt roligt, det finns väldigt, väldigt många som berättar att de slår på ett eller två avsnitt av de här när de behöver städa. För man tittar ungefär 20 minuter och sen är man så här, jag måste slänga någonting, vad som helst. Men jag är det slänga inte så här efter nu berättade ju Julia här att de även får terapi och så. Annars så, vet ni vad jag brukar säga, det är tv av psykiskt sjuka människor. Och det är väldigt utnyttjande, så ska det vara vårt nöje att titta på väldigt sjuka människor. Ja, man vill ju också att det ska leda nu, någonstans. Okay, nu säger du att de får terapi och det ska leda någonstans, så det här var ju ganska fint i ton. Men jag kan bara höra så här, en jätteamerikansk speakerröst som bara oh my god, she's got 20 cats and she's got poop diapers in her bed. Ida, går igång. Vi ska komma till en sappning. Jag ska bara säga att vill man se mer av de här hoarders så har både trean, Kanal 5 och Kanal 9 visat de här olika serierna. Och nu, en gång i tiden fanns det också, BBC hade... BBC Hoarders. BBC, BBC hade Clean Sweep. Det bästa de hade var en kross. Så att de här fick slänga och visa att de gjorde samma saker. Nu, Idas sattning. Ja, jag är ju tikt och bett redaktören om att få prata om den här tv-serien. Och nu har jag äntligen kommit på en anledning eller en vinkel. Och det är världens bästa serie i mitt hjärta. Nämligen Buffy the Vampire Slayer.
Och då kan man tänka, det var väl inte så aktuellt. Men första avsnittet, första säsongen hade premiär för nästan exakt 15 år sedan. Mm-hmm. Så det var väl en anledning så god som någon att prata om den här serien. Och Buffy the Vampire Slayer är en amerikansk serie som gick i 7 säsonger. Som handlar om en tjej, Buffy, som är blond, vanlig cheerleader-tjej som en dag får kallelsen. In every generation there is a slayer born. Vi har rotat i arkiven och hittat ett gammalt klipp. Det här är från säsong 1 och det är inte i HD. Oh no. He has risen in me. He fills my head with sorrow. Pork and beans. Pork and beans. Give me that. Come on. I can smell you. You're the chaff, unblessed. I'll suck the blood from your hearts, he says I may. He's in there. Go, get out. She'll be okay, come on. Well, we gather after it. Buffy som man nu kan se ifrån start på TV11. Vad jag förstått när den här visades för några år sedan, då kunde man både se en censurerad version tidigt på kvällen och sen ocensurerat. Censurerat mitt på dagen var. Och det var faktiskt så som jag upptäckte Buffy. För jag pluggade på universitetet och kom hem från föreläsningar och bara, vad är det här? Och då råkar man, för nu var det här som det sämsta klippet. Och alla som ser det här måste ju bara, vad är det hon pratar om? Vad är det för bra med det här? För nu såg man bara töntig jakt med lite klåpigt sminkade monster. Men speciellt nu när det är så här True Blood och men absolut. Men grejen är att det är en så otroligt välskriven serie med så fantastiska karaktär. Den är verkligen både rolig och spännande och fin och mänsklig och bara otroligt, otroligt bra som man inte kan förstå när man ser det här klippet eller när man egentligen... Joss Whedon har ju köpt en hel generations kärlek. Alla ser, alltså han som gjorde Buffy, alla som älskade Buffy ser allt han gör efter det. Verkligen. Jag visste att du skulle prata om det, så jag ringde den jag känner som mest, som är helt besatt av det här, det är Orup. Och jag ringde honom och jag bara, jag ska träffa en tjej som ska prata om Buffy. Varför är du så besatt? För han har, det är 7 säsonger, slutade då och då. Har han boxarna? Men alltså, nej, men han är med i klubben. Han har beställt dockorna. Han har, han är helt manisk. Och han, det var ju böcker sen. Han är manisk samlare helt enkelt. Vad heter det? Manisk order. Samlare. Nej, men så att det är roligt. Och då frågar jag, men är det många killar? Nej, sen, det är mest tjejer. Det är ju vad jag förstår. Jag har ju själv inte sett det. En tjej. Men då vet du att du har en friendly Oreo. Det känns väldigt hedrad att du gjorde den här researchen. Så det känns ju väldigt tryggt. Absolut. Så att det är ju mest tjejer. För att hon har ju fått en kultstatus som en fantastisk feministisk hjältinna. Även om det inte är någon så här... någon serie som man tänker på att den skulle vara korrekt på något sätt, så bara är den väldigt originell. Vi har faktiskt ett senare klipp här ifrån den sista säsongen. Då såg det ut så här. Spoilervarning. Lite mörkare. We kneel before you with the gift of flesh. Okay, that is going on your permanent record. Wait, this is the counselor. What the hell is she doing here? It was his idea. Back off. Get back. Get back, you stupid bitch. All right, you're gonna die! Do you know how lame this is? Bored teenage boys trying to raise up a demon? Sorry it didn't show. I bet it's because you forgot the boombox playing some heavy metal thing like Blue Clam Cult. I think that's the key to the raising of lame demons. Buffy som alltså rullar på TV11 om man nu inte har dockorna och boxarna och som Orup tydligen har, vad vi får. Spännande fakta. David som brukar sitta med i den här panelen, han sa att en kompis som hade sett det här programmet och sagt att de där Ida och Julia, de är typiska sådana som gillar Buffy.
Ja. Jag tror inte han menade det som en komplimang. Nej, men vi tror att det var förelämpat, men vi tycker att det var en komplimang. Och nu är det bekräftat. Men Orup sa att det var dialogen och humorn. Ja. Och då frågade jag, men nu kommer ju True Blood och sånt där. Ja, men det där är en helt annan sak. Det är en helt annan sak. Men är det värt att se det här från början? Om man inte har följt det alls, ska man... Ja, ja, absolut. Och då kan man säga så här, ta första säsongen. Den är väldigt mycket mer lättsam än de andra säsongerna. Där är lite så här, varje avsnitt är ny skurk, nytt monster och så här. Men det blir... djupare och roligare och svartare ju längre man ser. Se det från början, se alla säsongerna, se boxarna, se om dem jättemånga gånger och läs på all fanfiction som finns. Apropå det här med att de var censurerade, det var väl så att censuren var att man fick inte se precis när hon högg vampyren i bröstet med sin då vassa pinne och de publicerades, utan hon liksom slår dem och sen klipper det plötsligt och så har hon dödat dem. Jag tror att det var bara det de klippte bort mitt på dagen. För mig som mamma känns det bra. På TV 11 ser man i alla fall Buffy. Den här veckan har jag fått göra en liten zappning och en spanning. Jag har valt ut ett program som heter Tosh O. Det är många program som har försökt göra TV av... Tosh.o? Ja, men Tosh... .o men många har misslyckats, och det här är en kille som heter Daniel Tosh. Han står framför en green screen, där sen sån här grön duk som de har på väderprognosen, och så har han en jättepublik och visar YouTube klipp. Så här ser det ut. Oroa dig inte, du har inte fel på synen. Ingen fara, det är ingen fel på hörseln heller. Men något är radikalt fel med de här människorna. Ny avsnitt av Tosh Point O. That's the thing about motorcycles, you never hear them coming. Tosh Point O, måndag till fredag klockan 10:10 på Comedy Central. Det är högt tempo i det där klippet, men man kanske får en liten känsla av det. Är det här något du gillar? Jag älskar det här programmet. Jag älskar, men det ser ju ut att göra jätteont. Daniel Tosh, han letar också upp folk som har varit med i de här klippen och gör intervjuer, naturligtvis med humoristisk ton. Och sen gör han om vissa av de här i egna versioner. Lite som Mythbusters. Kan vi göra det här? Alltså jag måste känna, jag som är så här jättenätnördig och sådär, det finns ju program som gör det här på YouTube, alltså pratar om YouTube-klipp, och jag tycker nästan alltid det är roligare, därför att problemet när man jobbar med liksom den här lite högre, alltså det tar ju lite längre tid, det ska hinna gå ut, och så känner man att om man är intresserad så har man redan pratat om de här klippen. När man inte är intresserad kanske man är lite såhär, ja, det är en vit val och ett mariachi-band. Fast jag tror inte det handlar om att klippen måste vara nya, utan för att paketeringen blir så rolig, för det är väldigt mycket stand-up alltså, det här du kan också. Inte tycka att det är kul med såhär djur som så här, katter som ramlar. Pandan med bebispandan. Nej, jag tycker tvärtom. Jag tycker klippen är roliga, men han är ju inte så rolig. Jag tycker inte hans manus direkt är speciellt kul. Är och sen som jag sa till dig, jag bara, kan hon ta bort den här skrattmaskinen? Och så berättade Paul här att det var en live-publik. Ja. Jag trodde också när jag såg det första innan, gången att det var en burkad publik. Men det sitter säkert 200 personer. Och det tror du utesluter att man har pålagt skratt? Eller? Vi hinner inte så mycket mer den här gången. Kolla på Tosh Show på Comedy Central. Tack för att ni var här. Sofia, Ida och Julia. Vi ses igen om en vecka. Ha det bra. Hej då. Har du något mer spännande?